10. 5, 4, 3, 2, 1, start. Höger 3, 50. Lyft 40. Vänster 5 minus över krön 100. Vänster 4 över krön, nyper 3 till höger 2 plus, nyper 3 till 2 plus. Till krön, 2 minus halvlång över krön, ser in där 50. Höger 4 minus halvlång, nyper 3, 80, nyper 3. Här. Vänster 4, 40. Höger 3 plus över krön, i vänster 5. Till krön 30 och höger 3. Höger 3 plus här nere 100. Höger 4 minus till pass. Vänster 5, vänster 3 plus halvlång, nyper 2 plus. Men dik ytter. Till höger 4, 40, dik ytter. Kom igen. Höger 4, 40 och höger 2 plus halvlång, sten inner. Upp till vänster 3 plus 60. Vänster 5 minus halvlång över krön 80. Höger 6 i vänster 6 över sprätt 40. Höger 4 plus över krön 80. Vänster 4 över krön i höger 4 minus 80. Höger 4 minus. Varning vänster 2 plus här. Sten inne till höger 3 minus. Vänster 50. Höger 4 plus över krön till vänster 5 minus över krön. Ner 120. Sen har du varning höger 5 halvlång nyper 3 120. Höger 5 halvlång nyper 3. Här. För fan, vänster 2 plus över krön till höger 4 plus. Plus. Höger 4 plus 30. Vänster 4 minus 30. Höger 3 180. Här. Höger 4 minus 50. Krön till höger 4 50. Vänster 4 40. Vänster 4 här 40. Höger 5 minus halvlång nyper 4 60. Nyper 4. Höger 5 lång över krön nyper 4 minus halvlång. Höger 5 lång över krön nyper 4 minus halvlång. Här 150. Vänster 3 200 där. Vänster 3. Vänster 4, ja, 200. Vänster 4 minus 50 och krön i vänster 5, 100. 4 minus här, 50. Krön i vänster 5, 100 här. Så får du krön 100. Sen har du varning, krön 30, sten inre i osynlig vänster 2 med dike ytter här framme. Krön 30, sten inre i osynlig vänster 2, dike ytter. Där tar den. Krön 40 och höger 2 plus som nyper något 80. 2 plus nyper något. Här. Höger 5 minus över krön 100. Krön ner till vänster 2 som öppnar 60. Här nere. Ner till vänster 2 som öppnar 60. Ja, det går bra. Mål till krön 150. Ja! Höger 4 minus 40. En miss. Men det gick fort där inne. Ja, det var snabbt.